Ola Billgrens mästerverk Själv är utförd 1972. I en tid då masskultur och det fotografiska uttrycket fick allt större betydelse. Det fotorealistiska perspektivet blir som ett filter mellan målare och modell. Till och med när modellen är han själv. Ola sitter där på golvet, själv, en bit bort från sällskapet, inkapslad i sin bubbla där ett ljussken lyser upp. Den realistiska penselföringen skapar en intim och synnerligen skarp ögonblicksbild. Själv blir en av Ola Billgrens mest gripande exkursioner i samspelet mellan människa och miljö. Målningen är utan tvekan ett av Ola Billgrens viktigaste verk i privat ägo. Ett fascinerande självporträtt av en av vår tids främsta konstnärer.